Ja, då står jag här utanför Villa Strömpis tillsammans med systrarna Smaks Våffla to go vagn. Och hej! Hej! Vad heter du? Tina heter jag och jag är en av systrarna Smak. Kanon! Hur kom hon på det här med Våffla to go? Ja, det var en tanke som slog mig själv när jag var ute att jag saknade något alternativ till sliskig pizza och äcklig korv med bröd liksom. Så där saknade jag ett alternativ. Och sen så var det faktiskt av en slump som jag hittade en bild på en sån här pinnvåffla på Google. Och där spånade vi vidare på det här och jag och min stora syster Sara och landade här i en mobil våffelvagn utanför Strömpis. Vad kul! Vart brukar ni bara stå här? Eller har ni några andra ställen ni står på också? Ja, vi turnerar ju runt med den här. Så att vi funkar som mobil catering. Så vi åker runt, har stått till exempel på Stortorget tillsammans med City Örebro. Är inbokade på privata event som catering. Till exempelvis bröllop, 30-årsfest som nattkäk liksom. Så det är jätteroligt. Ja, det är ju vilken idé. Jag tycker det är fantastiskt kul. Det är 17, precis, fyllerkäk på bröllopsfesten liksom. Men hur ser en sån här pinnvåffla ut? Vi har en pinnvåffla här. Ja. Den ser ju fantastiskt god ut tycker jag. Det där är suveränt. Vad har vi på den här pinnvåfflan? På just den här har vi grädde då. Sen är den toppad med hallonsylt och mörk choklad. Det låter ju helt fantastiskt, måste jag säga. Hur har det gått för er? Går det bra? Säljer ni mycket våfflor? Har ni många engagemang som med cateringbiten? Ja, alltså vi har ju bara hållit på nu i 6-7 veckor. Så sen i mitten av juni drog vi igång. Och på den tiden så har vi fått jättebra respons verkligen. Vi har nått ut... Vi har en Facebook-sida till exempel där vi har över 720 som följer oss där, systrarna Smak Våffla to go. Och sen så samma sak på hemsida, Instagram, Twitter, så har vi fått jättepositiv respons. Sen har vi fått många stamkunder som kommer tillbaka och är jättenöjda. Och man märker att det är väldigt många som känner till oss just eftersom vi har nått ut så bra medialt. Vilket är jätteroligt, så det hade vi inte vågat räkna med. Sen säljer vi såklart bra, annars hade vi inte stått kvar efter 7 veckor. Så det är jätteroligt. Ja, det förstår jag ju. Jag tycker det är superkul. Och ni är ju väldigt ensamma om det. Precis som du sa. Att ni fyller ju en nisch. Det är ingen som är där. Nej. Fantastiskt kul. Någonting mer som du vill framföra här? Jag kan väl ta tillfället i akt och hälsa alla välkomna hit. Om ni inte har provat det här så tycker jag att ni verkligen borde göra det. Absolut, ni är välkomna hit. Och även ifall ni har något event, något företagsevent, någon födelsedagsfest där ni vill ha catering, så är ni välkomna att kontakta oss. Systrarna Smak heter vi. Ni når oss lite överallt. Bland annat på Facebook. Precis. Ja. Då får jag tacka så mycket för den här pratstunden. Tack själv. Tack så mycket.